när bilen släpper iväg fältet, vilket görs där. Scandal Play. Ja, han hamnar invändigt. Han galopperar till och med. Det är kamp om ledningen mellan 4 Ark Lobster, den norska hästen, och 5 Running Fans. Och Scandal Play tog med sig Hello Boy bak som tappade många meter. Ja, Scandal Play favoriten är borta kan vi säga när de är mitt i första svängen med 5 Running Fans i ledningen. En 34-åldsare. Här galopperar Ark Lobster och så kommer Super Strike gångande för Wallis Nilsson. Och blåser till ledningen ut på den bortre långsidan. Nummer 8, Super Strike. En 60-åldsare parkeras i ledningen. Och Running Fans nummer 5 följer som andra häst och börjar första 500 meterna på våldsamma 10,5. 8, Super Strike där för 5 Running Fans. Sedan har vi Ole Gopen nummer 7, Fire Pro. Utvändigt om 6 Maiden Soldier. Invändigt ligger 12 Petit Obios med blåklädd Kjell Wallin. Sen har vi Real Mess. Dyker upp i fjärde par utvändigt Stefan Palefors. Nu har hela tempot lugnat ner sig, men det är fortfarande 8 Superstrike i täten. 1.15 första varvet. Running Fence tillbaka på utsidan om ledande 8 Superstrike. Vi har 6 Maiden Soldier som ligger på hårt för Göran Johansson. 7 Fire Pro i andra par utvändigt. Sedan 12 Petit Obios och 11 Broadcast News. Längre ner i fältet 2 Little Surprise som går tillsammans med 3 Real Mess. 4 Ark Lobster där bak är 10 Carl Otto och Thomas Nilsson ligger sist med 9 Hello Boy. Nu kommer angrepp från Broadcast News som kastar sig över fältet när det är 700 meter kvar. Han gick ju en sån här riktigt våldsam långspurt senast i Eskilstuna och vann det loppet. Goop hakar på med 7 Fire Pro. På väg mot sista svängen så har 11 Broadcast News avväpnat Running Fence och Superstrike har gjort sitt. Fire Pro nummer 7 på tredje. Sen är det ett Real Mess. Bakom Real Mess i spåren Carl Otto. Där är också Hello Boy. 300 meter kvar och Broadcast News, 31-åldsare i ledningen, når upploppet främst. Har en längd för Running Fence. Fire Pro, är Real Mess, där är Carl Otto. Längst ut kommer Thomas med Hello Boy. Broadcast News leder, så kommer Real Mess, så kommer Carl Otto, så kommer Hello Boy. Men 100 meter kvar är Broadcast News, men han tröttnar. Och här kommer Real Mess, Broadcast News eller Real Mess. Och det är väl frågan om hur det blir nummer 3, Real Mess och Stefan Palefors. Ja, mycket avgörande för Barmark. Galopperar Thomas. Det börjar illa för honom också. Ja, verkligen. Han är ju helt ur balans idag, hästen, och är borta av loppet. Ja, det är han. Till ledningen går 7 Bridgewater för Åke Svanstedt. Har också varit galopp för 4 i Logoy som vi kan räkna bort. Till ledningen Bridgewater. På utsidan 3 Lindus Silvio för Stig H. Johansson. Och så ser det ut när de går ut på den bortre långsidan. Vi har 2 Superfighter G, Jim Frick som tredje. Och sen är 8 Jonna Briljant, Hans-Ove Sundberg. Ja, man har ju spridit ut fältet ganska rejält. Vindå-favoriten är sist i det här långa fältet och är ungefär 80 meter efter tillfället. Intressant är att se om Stig Johansson i något skede kommer att trycka på för att eventuellt överta ledningen om man sitter lugn där han sitter. Det verkar, Thomas, som om han är nöjd med den positionen. Det kan ju vara att begå harakiri också om han trycker till. Ja. Vi ser att Vindå i alla fall är med i klungan längst bak, men vi tror väl inte att Vindå har några möjligheter nu. Erik Oddelsson har kört den resten 5 gånger och vunnit alla 5 tidigare. Den raden är nog sprucken nu. 7 Bridgewater, som är en 49-åtsare faktiskt, ser ju dunderfin ut. Ja, och samtidigt så provar Vindå från kön en attack och får svar av nummer 11 Union X. Och vi ser att det är många hästar ute i tredje spår nu, så att den attacken nevade ut för Vindå. Ja, det blev även 5 Favorite Sund som gav sig iväg för Bo Seklund. Och då är Vindå sist i klungan igen, ut på bortre långsidan. Bridgewater, fortfarande en längd för Lindus Silvio. Och invändigt 2 Superfighter G. 70-åtsare Jim Frick vid tummarna, och den hästen har ju krafter kvar. Och nu kommer vi då längst ut ytterligare en attack. Hästen är ju otroligt stark och har gjort enormt bra så här långt. Frågan är bara hur
långt det ska räcka om han ska ha en chans att blanda sig i det här med en dryg femte spår sista sväng nästan. 400 meter kvar och han är på dem igen. Han gör ju ett fantastiskt långt vind då. Nu ser vi att fem favorit Sund avväpnar Bridgewater som blev alldeles tom på ett par steg. Här kommer ni Jin Suter och Jan Kihlström och Vindå är med och slåss ändå ut i tredje spåret. Ja, det är fantastiskt gjort. Det är ju naturligtvis inte rimligt att han ska åka ända in i mål, men han har gjort otroligt så här långt. Så galopperar Jin Suter när han skulle gå i närkamp med Favoritsund och då blir Bo Seklund alldeles ensam bakom nummer fem Favoritsund. Och Jin Suter är tillbaka i trav och räddar andra platsen. Vindå fantastiskt bra som tre. Favorit med finns också med spår 8 längst ut på vingen, rival Damker Olle Goop. Och där släpper bilen iväg fältet och Rambrico som vanligt mycket rast ut, men så kommer Market Leader som också vill ha täten och Robert Berg verkar vara intresserad av att släppa till Market Leader. Galopp för rival Damker. Ja, det hände i en positionsstrid med Activity. Olle Goop försökte då att svara ut Activity som kom dykande invändigt, men det blev galopp och Activity är nu på väg framåt i spåren. Han hamnade ute i tredje spår, Anders Lindqvist med Activity, och det ska bli intressant att se hur Anders löser det. Det finns väl bara ett sätt nu, det är att försöka ta ledning. Ja, frågan är om Stig Johansson väljer att släppa. Det är ju full distans och han har ju släppt i motsvarande läge förut, men samtidigt har hästen suttit fast någon gång också, så det är möjligt att Stig och prova att svara ut Activity den här gången. Ja, det ser så ut. Market Leader Stig och Johansson behåller ledningen. Gick strax under 14 första 500 meterna och Activity kämpar på utsidan. Rambrico bakom. Sen är det ett Meadow Branch Fury. Lady Snert. Och sedan 9 Oracle Suit. Och de har 1200 meter kvar i Activity. Han brukar klara det. Han har gjort många, många bra lopp i dödens och det är frågan är att om han sätter visst tryck på Market Leader så kan det ju hända att Stig Johanssons häst finner distansen en aning lång. Men samtidigt så öppnar det upp för till exempel Lady Snert som får en mycket vilsam och fin position gärna på utvändigt och är väldigt snabb. Strax under 14 första varvet, det är alltså ett jämnt tempo. De har 850 meter kvar. Market Leader i ledningen. Activity kämpar på. Rambrico bakom. Meadow Branch Fury och Lady Snatch, Torbjörn Jansson väntar säkert så länge som möjligt med att sätta in slutet. Men Activity ger sig redan nu och Market Leader har skaffat sig någon längd. Ja, det ser mystiskt ut, men jag har lärt mig att den här Activity, han kan se slagen ut men komma tillbaka igen. Så att vi får väl se om han kan göra det även en gång. 12-årige Oracle Suit har arbetat sig runt om här nu. Satt sig på utsidan om Market Leader och de två försvinner. Oracle Suit, också en kämpe. Han har redan kopplat greppet på Market Leader där nere i kurvan. Och det är 300 meter kvar så försöker Svanstedt att sticka ifrån dem. Ja, skulle det här lyckas så blir det ju verkligen en riktig skräll på V75. Och det ser ju faktiskt ut som om Oracle Suit har verkligen träffat formen perfekt idag. Det är 100 meter kvar till mål och vi kan säga att gammal är äldst, för det här loppet vinner Oracle Suit. Han är fantastisk. Vinner guldsdivisionens final med 20-30 meter. 9 Oracle Suit. Ja, osannolikt nästan. Duger sammanhanget. Avgörs en hel del i starten. Kaniga är ju inte stabil på benen, men hon kommer bra iväg här ute. 20 meters tillägg hade hon. Det är många galopper. 4 Girikshund är en av galoppörerna. Mot första svängen med den lilla nummer 3 Linita Smith i ledningen. Följd av 5 GR Quick. Kaniga hamnar ut i tredje och får häst, galopperande häst framför sig. Ja, men jag skulle tro att Stig Johansson ändå är nöjd med att hon har gått iväg och är med fältet och han kan nu välja att avancera som han har gjort tidigare med henne och det har visat att hon klarar. Samtidigt har ju också en annan favorit, nummer 6, Famous Christine, hoppat bort sig helt. På väg upp mot första fem med 3 Linita Smith i ledningen. 2 The Fairy Queen fram som andra. Kaniga vistas fortfarande ute i tredje spår. Men hon är tuff och hård den här märren Kaniga. Hon har samma pappa som Oracle Suit. Ja, där galopperar hon. Och då kan det bli problem för henne. Hon har visserligen kommit tillbaka från galopp också, men det här är en final med många bra hästar. En annan som vi borde nämna också, det är nummer 9, Boda Girl, som sitter gärna på utvändigt, har också formen absolut på topp. Brukar vara i ledningen annars när hon vinner sina lopp, men det var ju inte möjligt idag när hon startade med 20 meters tillägg. Men vi ser att Veijo Heiskanen där i andra par utvändigt ser nöjd ut. Han tittar vilka hästar finns bakom. Jag har att köra med, tänker Veijo. Men Linita Smith är ju tuff.
Ja, hon har också formen på topp. Det här är långt ifrån avgjort, men det är väl, ser ut som det skulle kunna stå mellan Lenita Smith, Goda Grön och Evelyn Cash som sitter bra placerad i fjärde på utvändigt. Ja, Evelyn Cash som vi tror kan vara lite distanssvag. Det är väl så att Lasse Gustafsson måste spara på hennes krafter. Däremot är hon väldigt snabb ut på långsidan och Lenita Smith nummer tre fortfarande i en längdsledning. Nu avancerar Nio Boda Gön. Ja, nu blir det ju, det har ju gått väldigt sakta här 21 varvet och nu ökar ju tempot upp rejält och det är ett samlat fält som närmar sig sista svängen. Och med det bra där framme i tredje spår, 500 meter kvar, är en jätteoddsare nummer 12 Strumpa. Evelyn Cash avancerade ut och vi ser att Stefan Söderqvist är ute av krafter kvar med 5 Gear Quick som är en 100-oddsare rygg på ledan. Boda Gull har fått grepp på Lenita Smith. Ja, det ser ju ut nu som att Boda Girl är den som går starkast. Men vi får ändå inte glömma bort att Evelyn Cash som kommer här i tredje spår som kan bli den värsta utmaningen. Och hon kommer fort. Boda Girl ner på innerspår. Heiskanen manar på. Här kommer Evelyn Cash mellan hästar Strumpa. 100 meter kvar till mål. Boda Girl leder men Evelyn Cash kommer och är närgången. Där är också Strumpa. Det är Boda Girl eller Evelyn Cash och vem är det? Ja, vem vann egentligen? Vi vet att Boda Gull ledde på innerspår och vi vet att Evelyn Cash kom stormande mitt i banan och hon kom fort, men hann hon dit? Boda Gull där inne, Evelyn Cash på utsidan och de här bilderna ger oss inte svaret. Så vi tittar en gång till på med kameran framifrån. Boda Gull där inne, Evelyn Cash mitt i banan, hårt, hårt och inte ens de här bilderna ger oss klartecken. Men med målkamerans hjälp så ser vi att 8 Evelyn Cash vann med minsta möjliga marginal. Hårt i mål. Hoppet till exempel som innehåller då en favorit i nummer 5, Elan Brick från ett besvärligt femte spår. Det är ju inte alldeles säkert att han reder ut det här. Ledde från start till mål när han vann förra veckan i Eskilstuna. Och nu får Örjan vara försiktig i start. Vi ska se om han kommer iväg i rätt gångart, nummer 5, Elan Brick. Ja, det gör han. Däremot galopperar 4, Sir Seaton. Galopp också för 3, Upline. Ett Back Tornado och 2 Victor Key ska göra upp om vem som ska föra befälet. Ja, det ser ut som om nummer 1 Back Tornado med minsta möjliga marginal håller ledningen. Det gör han samtidigt som Victor Key bryter ut ett par spår. Sprang rakt ut ett par spår, det var mycket märkligt. Fram på tredje plats stod, eller andra häst blir ju 10 Aces Orbit. Favoriten Lambrick har hamnat lite på medis i tredje spår och har inte hittat någon vettig position så Örjan får fortsätta och söka den kanske framåt. Ja, upp mot första 500 meterna så avancerar favoriten 5 Lambrick men jag är ju ganska säker på att Robin Nilsson kommer att svara. Ja, det skulle jag tro att han gör och då blir det naturligtvis ett helt annat lopp för Lambrick än vad man kanske hade spekulerat i på förhand. Senast han vann så ledde han ju från starten. Titta Thomas i andra par utvändigt med från nummer 12, Brenda Storm har ju kommit verkligt bra till. Ja, perfekt. Hon har ju visat att hon är en häst med mycket stor utveckling. Hon är bara 3 år gammal och möter ju äldre hästar här men har ju fått ett mycket bättre lopp än vad man kunde räkna med från det här svåra utgångsläget. Nu kommer andrans favoriten ångande i tredje spår, nummer 6 Mystic Ås, som har Ole Goop i sulken. Och nu är frågan om Örjan Kihlström inte det minsta intresserad av att byta till sig ett andra par utgång. Nej, absolut inte i det här läget. Det är ju mindre än ett varv kvar och Ole Goop får ju räkna med att bli hängande resten av loppet. Och det här öppnar ju upp för vilken överraskning som helst. 800 meter kvar ut på långsidan. Svaret kan bli ett Back Tornado som har en längd till godo nu. Mystic Ås faller tillbaka väl. 10 Aces Orbit. 18 oddsare, ryggledaren Elan Brick på utsidan och han har gått där länge. Nu börjar man blanda sig i det hela från kön på väg bland annat nummer 7 Campbell House. Ja, samtidigt så har ju Brenda Storm plötsligt kommit i kläm här och har inte fritt läge så här men det ser ut att öppna sig. Ja, 400 meter kvar. Back Tornado, Roger Nilsson i ledningen. Elan Brick på utsidan, bakom 10 Aces Orbit. Här är 12 Brenda Storm som attackerar i tredje spår. Och så svänger de in över upploppet och nu kommer hon fort, 12 Brenda Storm, mitt i banan. Men fortfarande ser det ut som om ledande Back Tornado har gått om kraften kvar. Back Tornado, Roger Nilsson sitter stilla. Tittar utåt och konstaterar att det här klarar vi hem. Ett Back Tornado kommer att vinna den femte avdelningen och han drygar bara ut och vinner lätt.
osäkra och backa sig sist och släppa iväg hela gänget. Eller om han ger sig in i positionsstriden med risken att fastna där invändigt. Han har ju sin andra favoriten alldeles utanpå sig som kan bevaka honom lite grann. Där går starten. Det blir galopp för nummer 4, Charlie Footloose. Och ja, Dan Widegren väljer att ta det lugnt från början och är sist på väg mot första svängen. Där många kämpar om ledningen och där ett Almac nu galopperar. Och vi får unge Goop Björn till ledningen med Euro Extra. Ja, vi ser också att Fallon Challenger är ute i andra spår. Men har hästar utanpå sig och har inte fritt fram för något tidigt avancemang. Ut på långsidan med 2 Euro Extra. Björn Goop för 5 Malakoff och invändigt 3 Champ Mail. Så kommer 6 Bergamo IT och Vejo Heiskanen. Vejo kör ofta friskt. Ja, han passar på nu när tempot ströps att ladda framåt. Och det kan ju vara en riktig taktik den här gången. Samtidigt så ser vi att utav de felfria så är Fallon Challenger favoriten sist i fältet. Men har möjlighet att ge sig iväg om man så skulle önska. Vi såg att 7 How Powerful var med och fightades det framme. Men Lars Gustafsson fann för gott att backa sig sist i klungan. Han la sig invändigt om Fallon Challenger. Fallon Challenger femte par utvändigt när det är 1100 meter kvar. Han har ju en lång tuff speed men han måste snart iväg tycker jag. Ja, det är väl så att han har nu fått god tid på sig att hava in sig och hitta sin rytm. Och jag skulle tro att 700 kvar räcker gott trots allt. De har kört en bit under 18 första varvet och det är ju inte så högklass. Det tror inte jag. Jag tror Thomas de andra hästarna har krafter kvar och kommer kunna svara ut dem. Snart får vi veta för Dan Widegren har lyft ut i tredje spår. 800 meter kvar så signalerar han nu angrepp med favoriten. Ja, nu får vi se om han får svar och om han blir utknuffad våldsamt i sista sväng. Det är väl det som är risken, men att han går till mål, det är ju råd och ingen som helst tvekan om det. Fortfarande 2 Euro Extra och Björn Goop i ledningen. Bergamo IT ser ut att ha svårigheter. Här kommer 12 Magic Fläkt och Torbjörn Jansson. En 30-oddsare. Den kan inte många överleva i så fall på V75. 400 meter kvar. Fallnos Challenger har krafter kvar och Dan Widegren har ju 7-8 hästar att passera när det är 300 meter kvar. Tror du fortfarande att det kan gå? Ja, nu börjar det se risigt ut för honom. Han tvingas ut i spåren här, men han är ju i alla fall med dem in och en fin chans. Det är Nice and Noble mitt i banan som går fort förbi. Nu galopperar Fallon Challenger. Ja, då är han borta. Nice and Noble. Per Lennartsson har kopplat greppet och så kommer han med god påhåret fort med nummer 10, Lucky Lucas. Men han kommer för sent. För 9, Nice and Noble har avgjort. Fallon Challenger var i läge i sista sväng här i rygg på den blivande vinnaren. Men visar trötthetstecken, faller över i passgång och får samtidigt sig en tryckare inifrån. Utan nummer 5, Malakoff, faller över i galopp och så är den dagen förstörd. Och då blev det ju istället Nice and Noble som avgick med segern. Men 10, Lucky Lucas, Ole Goop spurtade ju mycket bra. Och då hade det blivit en riktig smäll. Men det blev ju en oddsare ändå. Och vinnare på V75 om han vinner. Ja, det här kan sluta hur som helst. Det är naturligtvis så att Jetsot har imponerat oerhört under lång tid och han är ju med rätta den stora favoriten i loppet. Ja, det har varit vinna eller försvinna hela tiden för honom. Han har en lång rad segrar och Ove Svedin håller i sig från spår 3. Han vill säkert till ledningen och bilen har släppt iväg dem. Men det är fler som vill ha spetsen. Det vill väl Bonfighter också ha med Ullberg och han kommer att ta det. Ja, Bonfighter vann ju senast han var ute just från det här läget tidigt i ledningen och svarade ut allt på ett mycket bra sätt på en bra tid. Så att det här blir en verkligt tuff uppgift för Jetsot om han fortsättningsvis ska löpa utanpå Bonfighter. Ryggledaren 1, Cowboy Lindflower. I andra par utvändigt nummer 9, Janky Leon. Då är det jackpot. Tredje par invändigt, 10 Crown Catcher. Och i tredje par utvändigt, Lokets häst nummer 4, Quicksilver Gale, som utlöser en jackpot vid eventuell seger. Men Bonfighter ser lysande ut i ledningen, vill jag påstå. Ja, han har ju verkligen hittat formen inför den här finalen och blir naturligtvis svårtuggad. Nu kommer en attack bakom från en måtta American Pride som då möjligen kan gå fram och runda till döden så på det viset ger Jetsot en viss draghjälp. Om du satt bakom Jetsot och American Pride kom just nu, skulle du då släppa ner honom och byta till dig ett andra par?
Ja, det skulle jag göra direkt. Därför att det kommer att krävas ett tufft arbete på Bonfighter för att knäcka honom. Och vi vet att American Pride är stark, men samtidigt opålitlig och kan fela vilket läge som helst. 14-3 första tusen. Det är dessutom verkligt tufft tempo. Två Bonfighter leder när de ger sig ut på sista varvet. Och den tuffa jetsuit på utsidan. American Pride som aldrig ger sig i tredje spår. Bakom ledaren är Cowboy Lindflower och 9 Yankee Lou. Sen är det lokets häst i slagläge faktiskt. Ja, det här ska bli spännande. Den som har fått ett bra lopp av de tre där framme, det är ju Bonfighter som har fått leda. Dock utan att få så att säga, fuska bort någon meter här. Men samtidigt har ju Jetsuit fått en mycket svår löpning och American Pride fäller här bort sig efter att ha avancerat. Galopp alltså för American Pride. Där försvann den jackpot-chansen när det var 600 meter kvar. Bonfighter leder. Nu kommer ett angrepp i spåren här. Det är fortfarande Bonfighter. Jetsuit har gett upp. Ja, det är Proud Pinto som är på väg framåt. Som kommer att ge en enda vinnare. Nu kommer Legendustan som utlöser jackpot. Ja, det kan ju bli vad som helst och vi koncentrerar oss på vem som vinner. Jag tror Bonfighter har gett sig. Ja, han har inte pallat med det här tuffa tempot hela vägen och i slag. Legendustan, eller Lone Mover, eller Quicksilver Gale. Ja, det är bara jackpot-hästar när det är 100 meter kvar. Legendustan drar undan. Lone Mover försöker kvick... Han måste gå till...